Welcome back to a new episode of Sniper Elite 4. Ah, just det. Jag pratar svenska i förra avsnittet. Vi ska fortsätta där vi var förut. Karl 98000. Kolla där. Snabben är full. AP38 är full. Så. Hur kan de inte veta att det här? Okej. Så. Lys. Moment, my father. Irgendwas ist da drüben. Findet lieber mal heraus. Moment, ein Geräusch. Wait, ein Geräusch. Jag tar snabben. Snabb. F Navy. Ah, ja. Alltså jag var ändå med stenar. Va? Boom.
What the? Ja, jag ska fortsätta. Alltså, att han inte så mycket. Alltså, bara jag lägger mig ner så ser de inte mig. Von der Lade, Mann. Alltså, idioter, de kan ens lista ut vart jag är. Ja, det var väldigt många här. Många infantries här. Som jag står här. Så kan jag skjuta på dem som står här. Så kan jag skjuta på dem som är där. Och här är sniper. Och kanske jag får ett bättre sikte. Det gäller bara för mig att smyga förbi. Hejdå! Åh! Sådär. Så
måste ha bort mig. Perfekta! Jag ska kolla så jag spelar in. Spelar jag inte in? Okej, nu spelar jag. Lite krånglig med inspelningen har jag haft det senaste. Ska bara kolla en sak här. 42 minuter tills bästa av det här spelet har laddat in. Maybe. Omladdad. Resten är den. Okej, så jag har redan taggat dem. Geräusch. Was war das? What is that? Ich hab da noch was gehört. Ich bin sicher, dass ich was gehört habe. This will come in very useful. Oj. Jag dog visst. Oj, shit, oj. Action. Jag vill ha en bättre sniper med fler sikten så. Det skulle jag vilja. Kepler.
De vet inte vart jag är nu. Det är en truck där. Now then, I'll best deal with this one. Okej. Flisan, du får veta att du inte får sitta där. Improve my spot. Please, Sam. Think I've grabbed all I can. Civilian vehicle. Bleibt auf Zack. Ah, nada. Ouch.
Und hat er in der Übersicht. Moment, was war das? Da drüben ist etwas. Ich hab da doch was gehört. Nicht. Aber ich bleibe lieber wach. Was? Kann ihn nicht finden. Wachsam bleiben. Hey. Ein Geräusch. Guck ich mir mal an. Ich bin sicher, dass ich was gehört habe. Ingen såg det. Åh, aj. Åh, både halva underkäken och några nackkotor då. Ah. Och jag är ghost också eftersom ingen har sett mig. Da. Jag är en helt normal människa som går runt med ett lik. Can't find anything else. Jävla pluff. Thank you.
body right there. Det är synd att jag inte liksom kan ta deras kläder. Här kan man ta. Jag bara pick up body. Agera som en vanlig snubbe som jobbar inom armén. Så här är jag också vanliga snubbar. Prisan. Då är det då min katt. Kattunge som lägger sig framför telen och är i vägen. Jag kan klättra upp här. En liten bra sniper snart. Jag har mitt hjärta slå. Här är seagulls. Ah! Det är bara en vanlig hunter. This place is one big propaganda effort with the Orchidea center stage. Flisan. This man Kessler seems to be key to all this. What? Aha, det är så här man tittar i kanten när man tittar. Hold the kick. Ah, ah. Oh, they can kick at that. Åh, kan jag ta yxan? Fan. Fan. Vad är det här då? Aha, jag dammar bara. I'm so glad. Det här är bara kul.
Lisan, du är vägen. Du är vägen. Ja, du, men du vet att du inte får alla. Så jag hade MP40 för med, nej, jag hade likadan range. Samma currency. Min det är equal damage, men bara med massor av velocity. Så allt det är att de får snabbare skotten. Jag måste ta fram min kamera för att göra sådana saker. För att kunna tagga grejer. Åh, lite pickup. Dear Polly, are you okay? Shulana was bombed last night. It was terrifying. Papa thinks we were aiming for Hamburg, but felt something went wrong. Stupid British. Stupid Lancaster. Have you killed many people yet? Papa say what you are up to is to reach ultra secret no one even knows you're here. What is it? Can you tell me? Papa says I should stop now and do my homework. The League of Young Girls is having a parade tomorrow. I'm so excited. Take care, Big Brother. Ulrike XX. Ulrike 20. Kan inte hänga här. De letar efter mig där borta, tror jag. Här är det, jag ska skjuta på dem. Nej, absolut inte. Det är kul, jag vet exakt var den är. Ja, det är en snubbe där, 167. Som jag är typ letar upp på någonting. Så kan jag få en spott av dem. Där uppe ser det ut att vara goda. Blood thickens. Dear Diary, the Germans are here in fast. They want us all to leave. Heaven knows what they need sincerely for. What with the food shortage? The damn typhus, and of course the resistance. It's been squashed so long, but now it's growing here and there, like so many wild flowers. I swear it'll erupt most forcefully in the north. Communists are but Christians, monarchists, and Democrats too. Earth's waiting for a wound, a la Galapita near Volturnia, that whole area is a premonition of what will happen. War is coming to Italy. There's no point of being afraid. It's our fate. Jag läste med hans röst, min gubbes röst. Jag fick bara en. Så.
They bought the air again, something. Have a really blast sniper spot. Different cat. Haltet eure Augen offen. Ah, he allows poon. Ah, that must have been it. Det är genom Lia lungan långt. Ja, kallar jag också långt. Sluta, snälla. Snälla. Bam! Longshot sound mask. Så de hör inte skottet. Rifle kill, empty lung. Vilka lungor som fan.
War? PSVR sa att den är för varm. Så jag måste stänga av. Hej då.